Tobias Frenstam kom ut med en ny bok i höst. Och här har jag ett exemplar. Den heter En dok om fiskar. Kapitel 1. Fiskar. Fiskar lever i många vatten. Kapitel 2. Bilder. Abborre. Gädda. Och mört. Sen fick han slut på idéer ett tag här. Men kom tillbaka i kapitel 3. Där finns det arter. Mört. Gädda. Brax. Sutare. Abborre. Och regnbåge. Kapitel 3 gillar jag. Grattis pappa. Kapitel 4. Fiskespö. Beten. Spö. Kläder. Krokar. Kapitel 5. South Stream Lurf. Alltid kul att fiska och göra beten. Slut. Skämt åsido. Det är ju Stinas bok det här som hon gjorde till mig när jag fyllde år. Så att i det här avsnittet så kommer faktiskt Stina få designa ett bete. Hon har ritat en teckning här. Och döpt betet till Laila Tail. Så den här tänkte jag försöka göra. Det blir ett gummibete i tanken. Men jag kommer börja med att rita av den här. I alla fall konturerna. Så jag får ut formen. För jag vill inte klippa sönder den här fina teckningen. Men jag tror det kan bli riktigt bra. Det blir lite utmaning att få till den där öppna munnen och fenorna och padden och sådär. Ska vi se om vi hittar en bra träbit. Det blir björk. Det blir ett ganska tunt bete den här gången. Tror jag. Som sagt så blir det ju inte jättetjockt bete. Så, men den har ju ganska hög profil eller vad man kallar det. Så det blir nog bra att den inte blir för bullig. Man vill ju att det ska bli så likt som möjligt. Det tar sig. Jag limmade på lite extra trä
Jag brukar ju göra det. Så att man har lite att ta av när man ska göra padden. Det blir en liten utmaning med den här böjen som ska vara i padden. Lite som det var på Söderströmmingen faktiskt. Slipat har man ju gjort lite, kan man säga. Har en liten, en lite brun där. Skitsamma. Padden ser ut som en klacksko. Jag tänkte försöka få dit ögonen. Det är ganska stora ögon. De kommer ju komma ganska högt upp. Så det blir lite en liten utmaning detta. Med borrandet. Den här delen är då det som är svårast tycker jag. Jag höll på att klanta till det med ögonen kan jag säga. Så att det har blivit en hel del spacklande och slipande. Jag borrade snett. Men så blir det ibland. Men nu har jag i alla fall ritat upp så att det ska karva. Så nu blir det skrev-tv igen. Och ett blekt ben. Räta upp mig lite. Typ så. Det är väldigt ljust här inne. Det är ju morgon nu. Och munnen är ju lite annorlunda. Men det får nog vara så. Så nu tänkte jag fortsätta med fenorna. Här bak. Där ska det vara en fena, sa Stina. Där ska det vara 2 fenor. Och där ska det vara 2 fenor. Så det blir rätt mycket fenor på den här pjäsen. Laila Taylor. Har du fått något avfick på Laila Taylor? Jävla hugg. Robot? Var du en robot?
det var inte länge sedan. Nej. Och jag vandrade in till en bil och jag fick laserraket. Där vandrade jag in. Jag sa vi ska inte ha något, sa jag när du knackade på dörren. Jag skojade med dig. Ja, Villa skojar. Ja, Vida skojar. Vi är ju bästa vänner. Ja, det är vi. Best friends. Betyder bästa vänner på engelska. Precis. Ettan kom. Tvåan kom. Jaha, ska vi se då. Oj, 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 oj. Färdigt. Det är ganska likt. Men nu blir det silikon. För hela slanten. Om jag har tillräckligt med silikon kvar. Kommer jag på.
Du ser inte mig. Nej. Nu ser man mig. Nu ska vi gjuta. Formen blir bra. Stina har inte sett betet. Hon vet inte hur det ser ut. Nej. Vi gör en slask först, så får du träna. Ja. Ta några sådana där slattar. Slattelislatt. Så kan du sätta in den i mikron. Kan du sätta på masken? Vänta. Ja, vänta, vi gör om. Så. Kan vi börja med att hälla slatten. Inte för fort. Lite där bak. Stopp. Så. Perfekt. Gul. Gul. Gul och... lila. Lila. Gul med lila glitter. Ja. Sån gul. Eller ska det vara Så. sån gul? Och sen är det sån här gul. Shiny yellow. Den här lite ost. Cheese. Vill jag nog ha. Det ska vara ost. Det ska vara ost. Men om vi har något lila glitter. Ja, vi har det här. Stringglitter. Ja. Vi kör mediumplast. Ja. En helt ny. Du kan skaka. Okej. Skaka så här. Så. Ja. Den här är ju ganska så här tjock. Tar du lite så blir det mer genomskinligt. Tar du mycket så blir det mer ogenomskinligt. Försiktigt. Så, och så tar du glittret. Mm. Jag kan röra samtidigt. Så. Så, ska vi ta bort luften. Den blev lite dassig. Ja. Jag tror du kan ta ur den här nu. Ja, kan jag göra. Så. Så drar du. Jag tar där. Och så i vattnet. Oh my god. Stopp. Så. Ja, det blev lite där. Gör nog ingenting. Det ser ut som typ barnbajs. Den blev så dassig den där färgen. Lite för mycket barnbajs. Ja. Så du kan göra en till. Kan någon rosa eller någon lila eller någon guld? Rosa. Ja, den där. Om Och vilket glitter då? Den ser snygg. Den. Det blir bra. Vi provar det. Rosa. Jag kan ta ut den här barnbajset. Ja. Oj, det var för tidigt. Oj. Skit. Tur att vi ska göra en till. För den här Ja, blir, det är ju väldigt... den är lite deformerad. Oh.
Oj. Hur mår du, fisken? Så kan du hälla den då. Försök börja där i mitten. Där. Stopp. Så. Nu tar vi ut den här. Så hoppas vi att den inte sjunker ihop. Nej, för det blir synd. Wow, den blev jättefin. Här är slasket. Slasken och här är... Den är alldeles perfekta. Jag kallar den för godisfisken. Den ser ut som godis. Vi var faktiskt ute på sjön igår kväll. Och körde lite bonnatrolling. Det är fortfarande väldigt varmt i vattnet. I alla fall vid ytan. Så att vi fiskade inte gädda så länge. Den korta tiden vi trollade så hade hon faktiskt 2 upp. Och 2 hugg. Jag fick ett hugg nyss. Superkul att betet funkade så bra. Hon vågade inte hålla i det gäddan själv så att jag fick hålla i den. Men den ena var faktiskt ganska fin. Det blev några abborrar också. Inte så många, men några. Så att det där var nog en sån där kväll som man kommer komma ihåg länge. Inte minst när det blir vinter sen och mörkt. Så pappa är stolt. När man gör mycket gummibeten som jag ändå gör så har man ju sin egen stil. Man gör som man brukar. Inget fel med att ha sitt eget formspråk, men när någon annan får designa så tvingas man ju till att göra lite annorlunda. Den här paddeln till exempel. Jag har funderat många gånger på att göra en sån här paddel. Och karva. Men jag har tänkt att det inte skulle bli så bra, men det blev faktiskt riktigt bra. Så det kommer jag nog göra fler gånger. Men framförallt så är det mer höjd på det här betet än vad jag har på mina. Mina är lite mer så här chadd-liknande. Vi riggade så här. Det kan jag visa också. Körde en sån här skruvskalle och sen igenom underläppen här. Sitter faktiskt ganska bra. Då skruvar sig inte skallen åt sidan heller. Nu har jag pratat massor. Det var den semestern det. Typ. Den är snart slut. Så nu börjar man ju få lite ångest. Men så är det. Det är bara att bita ihop och komma igen. Mustaschen får vi se om den är kvar när man börjar jobba. Om man vågar. Eller om folk kommer fråga alldeles för mycket. Har du skaffat mustasch? Nej, jag har köpt moped. Säger jag då. Jag ska försöka filma lite hur betet simmar i vattnet. Så avslutar vi avsnittet där. Och stort tack både från mig och från Stina. Att ni har tittat. Det kommer definitivt bli fler Stina-beten. Så tack från oss och skitfiske på er om ni ska ut. Här.